God afton. Här är lokalradion, din egen radio med de... Ja, här är alltså lokalradion och så där låter ju vår trevliga signatur. Men genom ett tekniskt missöde så kom... Ursäkta mig, vi ska väl inte ägna hela vår sändningstid ikväll åt vår trevliga signatur, utan vi ska väl också hitta med nu jävlar. Det ska du ta med fan, sluta. Ja, här är alltså lokalradion och vi ska tydligen inleda med vår signatur. Jag får sköta det här själv då. God afton, här är lokalradion. Och vi ska inleda den här sändningen med ytterligare ett avsnitt i vår mycket populära serie Ring och lägg på. Och då har det faktiskt blivit dags för en ny trevlig signaturmelodi. Den här. Välkomna till Ring och lägg på. Alla ni som har frågor och synpunkter på och om och kring politik, aktualiteter, händelser, vad som helst, ni är välkomna att ringa till mig i Ring och lägg på. Här kommer första samtalet. Jag lyfter min lur och säger hallå till Erik Abrahamsson på Västmannagatan i Stockholm. Ja, där la han på. Då ska vi istället höra hur vi har det med fru Elsa Henriksson i Bagarmossen. Hallå Elsa. Ja, där la hon på. Ja, då kan väl jag bara tillägga att det här lilla avsnittet av Ring och lägg på, det kommer igen imorgon. I repris. På finska. Men så var det dags för en ny trevlig signatur. Sport. På grund av det idoga regnandet så ligger flera av våra fotbollsplaner under vatten. Och följande matcher kommer därför inte att spelas nu i helgen. Matchen Ängby IF, Märsta BK spelas. Inte. Spelas inte. Brommapojkarna, Vasalund, Huddinge spelas. Nej, förlåt mig. Bromma, Vasa, nej nu ska vi se här. Pojk, Vas, i Hud, nej. I Vasa, Hud, Brom, på pojk, och den här matchen spelas. Inte. Jo, på måndag. Ja, spelar de inte. Täby IFK, Vaxholms AIF, 03, spelas inte. Jo, den har spelats. Den är slut, det är därför den inte spelas. Men matchen Nockeby-Tumba kommer däremot att spela. Nej, den spelas inte. Jo, den spelas inte, nej. Jo då, Nockeby-Kungsängen blir inställd, ja, och kommer att spelas, nej. Slutligen har vi här matchen mot Stockholmspolisen i Damalsvenskan som inte kommer att spelas på söndag, men inte på måndag. Och nu vet ni det. Nu har det kommit telegram. Riksdagen har beslutat om en rad nya förbud. Den offentliga konsten i parker och på torg ska censureras med tanke på barn och känsliga personer. Nakna statyer blir barnförbjudna. Halvnakna statyer blir tillåtna från 11 år. I målsmans sällskap. Fullt påklädda ryttarstatyer och politiker, de blir barn tillåtna dem. Nu vill man understryka att överdrivet tittande leder till missbruk och våldsbrott. Och förbuden gäller samtliga länsskolnummer. Förlåt mig, läns... Nu, nej, förlåt mig. Läns... Nu, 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 nej. Knu, le... Nus, nu, länek, nus, nul, mus, nu... Vad fan står det här? Ja, men det här... Vadå? Ja, jaha. Jaha, ja. Det gäller i samtliga länskommuner. Fria fackföreningar ska införas i Polen. Medlemmarna kommer i fortsättningen själva att få bestämma att de inte själva får bestämma. Och nu, kära lyssnare, nu ska vi ha, nu får vi, här får vi, nu ska vi se vad vi ska ha, här får vi, har vi, ska vi se, ja. Här har det, för, ja, här har det kommit in ett telegram, ja, just det, ja. Vi har fått in en nyhet, hur fan gör vi nu? Bara läser här då, ja.
Ja, jag läser som det står. Motboken kommer av allt att döma tillbaka. Och redan nu så räknar man med att upplagan blir mycket stor. Motboken kommer nämligen att lanseras som månadens bok. Och så har det blivit dags för en ny trevlig signatur. Den här. Nej, förlåt mig. Så här ska det vara. Nej, fan, det ska det inte vara. Utan så här ska det vara. Nej, men det ska väl vara. Ja, jag skiter i det. Vi har en del evenemangstips i den här sändningen. Lidingös dvärgpudelklubb badar bastu ikväll. I medborgarhusets simhall klockan 19-24. Medtag handduk. Ja, medtag hundduk ska det nog vara. Här har vi också ett litet tillrättaläggande. Kvällens teaterföreställning på Arenateatern i Kista centrum, som vi i gårdagens sändning sa skulle spelas imorgon, spelades igår. Så har vi fått in ett viktigt meddelande. Det är ett meddelande från rederiaktiebolaget Torline. Torline som alltså meddelar följande. På grund. Och det är dags för en ny trevlig signatur. Nyheter på finska. Ytterlanti värmesi svenska kungen, entivisi Stockholms slott. Leka leka prinsen och prinsessinen. Karjolassen yven drottning Silvia, ennen järpen rent i nysti fula hattar. Jalto pillipanki ylle. Stockholms gatukontor kaksi ei meikä kolme nikki nikki parkeringsförbud. La plisinen perkele perkele on ilanti perkele. Böter ju oksanen viisi transportvikkula lempi. Jukku oli jukku skandaalinen Åland. Jo, herr turken pavekankan Jön Donner vill i sessan linjen. Maxi snuski snuski. NTVC Marie-Louise Bergenstrål de Gär. Tampa Brallonen kulturminister Wikström. Jo, Olle Pesi bada bada lödder. Och slutligen, kära lyssnare, i den här sändningen ska vi ha den här signaturen. Och det är dags för en läderprognos. Förlåt mig. Det är dags för en vädernogprås. Nej, det är dags för en väderprognos. Så, från MSIH. Ja, vi ska nu se vad det blir för väder. Ja, det blir nog regn. Och därmed så släpper vi vädret. Vi tackar för oss i Sveriges lokalradio och vi hörs igen imorgon. Ja, det var fan skönt att det var slut på den här jävla sändningen.